Hej! I vår matsal har vi valt att ha röd och grön skylt för när vi stannar kvar i matsalen och när vi går ut. Vi kommer nu införa att år 1, 2 och 3 går ut olika tider. Och du, kom ihåg, du är ingen bil, så den gröna ljuset betyder inte att du rusar ut ur matsalen. Du går precis som vi alltid gör. Eller hur? Grön skylt betyder att det är okej att gå ut. Vi vill inte se att det blir startsignalen för att springa ut ur matsalen. Det är absolut inte okej. Lycka till med det här, hörni. Vi ska gå inomhus. Inte springa. Gå. Om vi springer inomhus är det lätt att ramla. Det är även så att vår hall är ju faktiskt alla elevers hall. Hela Vittra Brotorp. Och vi ska vara med minior-elever och se till att alla minior, junior och seniorelever ska ha tillgång till hallen och kunna vara där i lugn och ro. Så det är viktigt att vi håller våra tider. Det klarar vi. Det är jag säker på.